idag när det blåser lite väst-nordväst så är det ju, kommer det in lite bättre här. Lite lugnare med vind nu, men om någon timme så smackar det in och vrider upp lite mer på nordväst. Åh! Blöt våtdräkt, det är inte sådär. Det är inte skönt, men... Det var så att jag tog ut en hjälm till Chris idag för han skulle... Vadå? Du sa ju att du skulle våga göra... Vad var det du skulle våga? Pushloop var det ju. Pushloop var det, ja. Just det. Så vi har den här hjälmen för den som först den vågar. Det har ju blåst flera dagar nu och nu är det lite avtagande. Det blåser ut ändå 11 till 14 någonstans där. Ja, härlig dag, solsken, lite förmiddagsjobb. Lite svårt att hitta ramperna kanske, men väldigt, väldigt kul. Det här, kom igen nu för helvete, Chris, ta tag i det. Du såg jag i början bara helt nervös och liksom vet inte vad han ska göra. Mm. Fattar att han är inte så jävla ung liksom. Han har ju ett par år kvar innan han kommer upp på sin topp liksom. Det tog sig väl för han med på slutet, tyckte jag. Ja, jag såg faktiskt några fensläpp och några freestyle i mellan vågorna. Han har inte riktigt den här tekniken för att plana igång tidigt alltså, men det kommer nog med åldern, tror jag. Hoppas jag.